Ja, hej. Håkan Karlberg heter jag och har gett ut en bok som heter Dikter vid havet, Mare Ligure och andra stunder. Och den finns här att köpa. Och jag tänkte läsa en av dikterna för er. En skugga, alltså finns jag. Jag kan säga också att den här boken har jag skrivit under en period när det har varit ganska jobbigt i livet med skilsmässa och många sådana arbetslöshet och sådana saker. Idag kan jag se solen här i södern. Det blåser en frisk kall vind från norr. Den gör att det är lätt att andas. Jag känner igen doften och smaken på denna vind. Vinden från norr, från barndomens vind. Barndomen med kyla och snö. Hög, tydlig luft. Ett berg att skida nerför. Vinden smakar senvuxna furor, strömmande älvar, blånande berg. Rödmålade stugor, betande älgar, sjöar fulla av badande troll. Himlen är blå idag. Det känns oändlig. Efter en tid av dimma och mörker, till kvällen kanske vi får se stjärnorna på himlavalvet igen. Stjärnorna där något lär stå skrivet. Skrivet om framtiden. Solen strålar och mig högt, så väldigt tydligt och klart. Med solen i ryggen lämnas en skugga av min kropp. Om en kropp på den höst, med höstlöv belagda svarta asfalten. En skugga. Skuggan är jag. Alltså finns jag. Så plötsligt ställs hela himlen i brand. Gubben i månen kliver fram. In på den himmelska scenen. Stjärnorna samlas. Himlen brinner ner. Min skugga försvinner. Jag försvinner. Inget såg skrivet bland stjärnorna. Må det bli sol även imorgon. En sol som ger ett liv tillbaka. Och män bara i form av en skugga. Jag ska också läsa ett litet stycke ur en mer novell som jag kallar Ministern. Jag tar inte hela utan jag tar bara del av det. Ja, då får vi sikta in oss på nästa Stockholmsresa. Det vore roligt att träffa dig live. Så avslutar en minister ett mejl till mig. Så händer det. Jag får sent en fredag kväll då jag vandrar längs stranden vid Öresund ett telefonsamtal där jag blir inbjuden till en intervju för ett arbete i Stockholm. Jag kontaktar ministern och får detta svar. Men Håkan, då passar det ju jättebra att du kommer förbi mig på en kopp kaffe. Jag blir glad. Detta känns nästan overkligt. Jag blir bjuden till en av vårt lands ministrar. En minister som vill träffa mig live. Det snurrar i mitt huvud. Hur klär man sig inför ett sånt möte? Nu är det ju inte första gången jag möter en minister, men denna gång känns det lite speciellt när jag personligen har blivit inbjuden. Tankarna snurrar. Vad ska jag ta på mig? Från min barndom, eller vad ska jag ta med mig? Från min barndom har jag fått med mig att man alltid har någonting med sig när man besöker och hälsar på någon. Ska jag ta med mig ett konstverk av min far? Nej, det känns inte rätt. Tänker enklare och köper en liten ram till en bild jag har från min barnbok. Som jag för övrigt sänt minister för en tid sedan. Reser upp till Stockholm dagen innan intervjun. Min hjärna är fylld av tankar inför mötet med ministern. Vandrar den vanliga rundan över plattorna på Sergels torg och vidare längs Hamngatan. Går till Kungsträdgården vars körsbärsträd nu fullkomligen exploderat av röda blommor. Och vidare över Strömbron, förbi slottet och in i Gamla stan och dess smala gränder. När jag vandrar i Stockholm, vilket händer ganska ofta, känns det som att jag vandrar i min släkting, diktaren och akademiledamoten Bo Bergmans fotspår. Bo flanerade varje dag i Stockholm, på Stockholms gator, i parkerna och i stadens omgivningar. Han strövade som han ville. Många av hans uppslag till dikter och noveller kom under dessa promenader. När han kom hem till lägenheten på Linnégatan skrev han genast ner den idé han fått och samlade på sig utkast för framtida böcker. Jag kan känna samma känsla när jag nu vandrar runt och tar in omgivningarna. Jag känner någonstans att jag är kär. Ministern är så vacker och ger ett mycket klokt och fint intryck när jag sett henne på TV. Är det kärlek det handlar om? Får han bli kär i en minister? Går längs Västerlånggatan och passerar det hus där vi ska mötas för en kopp kaffe nästa dag.
Detta är så overkligt och samtidigt så spännande. Gamla stans gränder är fyllda av glada människor denna kväll, en kväll i försommartid. Solen är på väg ner och hela himlen färgas röd, medan en ljum vind rufsar till min backslick-frisyr. Jag besökte även min frisör i Västerhamnen i Malmö innan resan och berättade för henne om mötet med ministern och att det nu var extra viktigt att mitt hår blev stylat på rätt sätt. Så har det blivit dagen D. Träffen ska ske 14:00 och jag har lite tid över. Ska äta en lunch med en god vän innan jag beger mig till ministern. Jag checkar ut från hotellet och går i solskenet till Kungsträdgården för att samla mig. Massor av folk sitter i solen och njuter av parkens blommande träd. Mina tankar är fullkomligt på ministern. Hur lång tid får jag? Jag gissar att det blir en kvart. Hon är även mycket upptagen och efterfrågad person, så mer tid än så finns inte. Så kommer en duva flygande och landar helt nära mig. Jag har varit med om detta för någon månad sedan då jag satt på en bänk av trä i strandpromenaden i den lilla liguriska staden Levanto. Jag hade då blivit kär i en kvinna som satt framför mig och lite närmare Mare Liguri. Inbillade mig då att den duvan hade ett budskap. Den vandrade fram och åter in till mig. Visst hade duvan ett budskap som handlade om kärlek. Nu händer nära nog samma sak här i Kungsträdgården. Är det samma duva? Vad vill duvan? Kan dess budskap ha något med min träff med ministern att göra? Är det så att jag är kär i den vackra kvinnan? Ja, det är så. Hur ska jag då förhålla mig när vi nu snart ska träffas live över en kopp kaffe? Och där slutar jag. Och boken finns att köpa här. Tack ska ni ha.